på Norwegian Cruise Line. Mina damer och herrar, i Bingolotto ikväll, de gungande, rungande, sjungande rockligandernas Status Quo. Och kvinnan som givit den svenska avundsjukan ett ansikte, Nanne Grönvall. Följ kvällens superchansvinnare i jakten på miljonerna. Förra veckan snurrade Thomas Nilsson från Gotland hem 4,5 miljoner. Bra! Tack så mycket! Hej, hjärtligt välkomna ska ni vara till ännu ett direktsänt program från Göteborg. Jag måste erkänna, jag är lite nervös idag måste jag säga. Det är nämligen så här, när jag var 14 år så hade jag på mig en liaka. På bak på ryggen så stod det namnet på en orkester. Och så hade jag en sån, ni vet, borste upp ur jeansjackefickan här liksom. Jag fattar inte fortfarande vad jag skulle med en borste till liksom. Jag köpte biljetter, första konserten jag skulle få se själv, köpte biljetter ganska tidigt. Men hamnade ganska långt bak ändå, så jag såg inte så bra 14 år första konserten. Men nu har jag gjort så här. Så kan jag ta på dem. Vi kör igång direkt på scenen Status Quo!
drag det här inne nu. Underbart. Great. Stay. De kommer naturligtvis tillbaka senare i programmet till oss. Status kommer vara med oss hela kvällen. Vi kommer börja med utlottningar nu direkt.